Idag är jag i Hjärtum som ligger nästan rakt norr om Göteborg. Ligger väl en 5-6 mil, kanske 7 mil till och med, upp längs Göta älv. Och jag tänkte jag ska leta av två lila områden idag. Och som ni ser i bakgrunden så har jag hittat kantareller, men det var inte så dagen började. Ja, nu har jag letat här i 20 minuter och inte hittat ett smack. Skogen ser superbra ut, men jag hittar inga kantareller. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Den dagen har inte börjat jättebra. Började med att jag gick in i det här området på ett dumt sätt, så jag blev dyngsur om bena på grund av all dagg. Och sen har jag letat i 20 minuter och inte hittat en svamp. Ja, det är bara att bita ihop och fortsätta. Efter 20 minuters knotande upp och ner här så hittade jag mitt första kantarellställe för dagen. Det ligger en backe uppåt här. Och jag hoppas att det finns fler uppe i backen här nu. Det brukar vara så att har man hittat kantareller i en backe, så ska man leta uppåt och neråt och brukar det finnas mer alltså. Vi håller tummarna. Mycket riktigt. 25 meter högre upp i backen här så kommer nästa kantarellställe. Promenaden upp i backen fortsätter. Och som ni ser så är det klassiskt bra kantarellskog. Det är ganska snårigt. Det är granskog. Det finns lite inslag av lövträd här och var. Och jag jobbar mig vidare upp i backen här. Nu har jag bytt område här och gått till ett lite område som är lite längre bort. Här hittar jag kantareller igen. Det som är ganska intressant i år är att man hittar allt ifrån sådana som är alldeles för små att plocka till de som nästan har blivit för gamla redan. Och det är väl det väldigt speciella vädret som har varit. Nu har jag hittat en bra kantarellback igen. Här är det gott om kantareller. Det har varit ganska olika typer av skog här i det här området. Det har varit dels väldigt ung skog som precis har blivit gallrad. Där har jag hittat lite grann, inte speciellt mycket. Sen har det varit nästan lite lövskog med inslag av ek, och där har jag hittat några riktigt ganska stora kantareller framför allt. Och sen har det varit som det är här då. Hyfsat öppen granskog. Och här var det bra med kantareller. Längst ner i backen naturligtvis. Jag hade tänkt att jag inte skulle gå ner hit längst ner i backen, men ja, gjorde jag det. Och jag var i gott om kantareller. Halvtid på dagens plockning och dags att få lite frukt. Det blir en banan, så blir det en banan till och så blir det en kexchoklad. Sen ska jag leta vidare. Det är gött att fika och ta lite lugnt emellanåt. Jag har väl ganska stor del av det här området två kvar att leta igenom. Ska man prata lite om dagens plockning så är det ju väldigt typiskt att jag egentligen har hittat mycket kantareller på två ställen bara. Och där har jag hittat väldigt mycket. Och det är ju väldigt typiskt, de växer liksom inte jämnt spritt över områdena. Jag har i och för sig gått och hittat lite småställen på vägen, men det är på vissa specifika platser i skogen där det växer mycket. Och grundregeln är, hittar man kantareller då ska man fortsätta att leta i närområdet. För då finns det goda chanser att man hittar mer. Och på bara två ställen så har jag ju här fyllt en hel kasse då. Så när jag letar av ett område då brukar jag inte vara så där jättesystematiskt förrän jag hittar den första kantarellen. Då börjar jag vara noggrann och leta runt den i cirklar, större och större cirklar. Här växer det lite bleka taggsvampar också. Det brukar finnas i samma områden som kantarellerna. Dags att summera dagens tur till Hjärtum. Det blev ungefär två kassar.
hittade ett sista väldigt bra område på slutet. För det var mycket kantareller som växte. Det här har varit två ganska intressanta områden att gå av. De har varit intressanta för att det har varit så många olika terrängtyper i dem. Det har varit skog med blandning av tall, gran, björk med mycket bärris på marken. Det har varit till och med skog som har varit ek, björk och med lite smågranar i. Men den terrängtypen som jag har hittat kantareller i, det har i princip varit ren granskog med grön mossa under. Och ganska långt ner på sluttningarna. Och vilken terrängtyp som kantarellerna växer i, det är inte alltid så lätt att lista ut. Alla de här terrängtyperna jag nämnde tidigare här, de är bra för kantareller. Vilken terrängtyp som är bra, det kan bero på väldigt många faktorer. Det kan bero på vädret som har varit, hur mycket det har regnat, hur varmt det har varit. Det kan bero på hur tidigt eller hur sent på säsongen det är. Så du hittar kantareller i en viss typ av skog som idag då, granskog med grön mossa under. Fortsätt att leta i den då. Ja, det här var dagens avsnitt av Kantarelldagboken. Återkommer om en vecka igen.